Hur försvarar ni det här? Nej, jag tycker det är typiskt media att fokusera på vad Mona sa och inte vad hon hade på sig. Om Hitler hade sagt det här, feg va? Lögnare! Hitler! Det hade känts hotfullt. Men nu var det Mona Sahlin som sa det, va? Feg. Hitlare. Lögnare. Det är som att Hitler skulle säga, ha en bra dag. Ryssland rasar med de här över Dorsins tingelingsång och nu så upprustar de. Har Dorsin väckt den ryska björnen? Ska vi vara rädda för Ryssland? Ja visst, självklart. Ja, det är oerhört skrämmande med ett land som tar Henrik Dorsin på allvar. Ja. Ja, det måste jag ändå säga. Jag tycker att det är en bra låt. Ja, den hur går den? Kan du nynna? Ja, den är... Den har stora chanser att hamna på toppen av de här hitlistorna. På samma sätt som Dorsin har stora chanser att hamna på botten av Baikalsjön. Jag tycker det här... Ja, men, så. Ja. Jag vill absolut inte skända Ryssland och mer. Ja. Men för att jag... Det är ganska barnsligt. Jag vet, min dotter har ryssfobi. Fast det är ju fyllgubbar i allmänhet om du är rädd för. Nej men alltså grotesk, jag tyckte det var ju väldigt bra och fint sen, men det roligaste faktiskt inslaget i hela Melodifestivalen tycker jag var när BVO hade åkt ut och Alexander Bard sa sen efteråt i en intervju att ja, vi kommer nu inte vara med nästa år för det är bara oseriösa artister som är med, och då är det en bild på Alexander Bard i ridhjälm och sån här Ugglan Helge-briller och ett lysrör i handen. Tyckte jag var roligt. Ja, jag måste säga en sak. Det är väldigt mycket tal om att det är Henrik Dorsins sång, men faktum är att Per var också med. Per var också med? Ja, han stod där och spelade lite balalaika och skymtade förbi emellanåt, precis som här i parlamentet. Jag ska prata om resetrenden, så nu kan man nämligen åka på rymdresa från Kiruna, och om man är trött på hetsen och trängseln i Kiruna så kan man alltså åka till ett annat svart hål. Är det här bra för Sverige att satsa på? Vad tycker ni? Jag är helt ointresserad av rymden. Ja. Vill jag uppleva någonting tomt och kallt så åker jag hem till min familj. Nej, men jag vill ju inte åka till Kiruna och åka upp till rymden, jag vill ju se de stjärnorna vi har här. Nej, men jag undrar hur det ska komma gå, alltså, när vi expanderar på det här sättet. Nu ska vi åka ut i rymden. Alltså, om några hundra år kommer det bli som det är nu. Alltså, nu när man åker ner till Mallorca. Det kommer bli samma grej. Man tar så här, man åker med Ryanair för 2 spänn upp till Pluto. Och så hoppar man av det här, ska lägga sig i någon krater. Då är någon tjock tysk som har brett ut sin handduk där redan. Och så får man hitta något litet jävla hål eller någon parasoll. Och så kommer någon marsian fram och säger, vackra svenska flicka! Hur ska man göra sig för att klara sig från ett lögndetektortest? Kan man ljuga sig och ändå ljuga sig genom det och klara sig? Hur går det till i sådana fall? Kan vara bra med långa, stora stövlar. Punkt. Man ska ha långa, stora stövlar på sig när man utsätts för lögndetektortest. Därför att man kanske får stövlarna att punkt. Nej, du kan inte hitta punkt där. Jobba med det. Har någon av er gjort någonting som ni aldrig skulle erkänna överhuvudtaget? Va? Nej, alltså, jag är en helt ärlig människa, så jag har aldrig gjort saker som jag skulle kunna stå för, eller inte stå för, menar jag. Jag står för allt jag har gjort. Har du ljugit för dina barn? Aldrig ljugit för mina barn. Det skulle i alla fall min att ljuga för mina barn. Jag tror man har ljugit någon gång, man har sagt här, nu är det natt och så klockan kanske bara är 6 eller något sådär, så går man lägga dem, fast det egentligen inte är natt, alltså ni fattar vad jag menar. Har du någon gång fantiserat om att din fru är en man? Det har jag aldrig gjort. Jag visste det. Alltså, nu är det klart, alltså, det är klart man fantiserar ibland. Alltså, det är klart, alltså, jag kanske inte fantiserar, inte kanske just en man, men alltså, eller i så fall en grov köttig kar, liksom. Det är klart, det tänker ju alla på någon gång. Alltså, vem har inte tänkt på det? Har du drömt om någon gång att du har haft sex med 2 får? Det har jag aldrig gjort, faktiskt.
Ja, eller två får. Ja, men okej, jag har drömt om det några gånger. Alltså, två till tre får, fyra, fem, åtta, tio får. Det är aldrig fel, det är aldrig fel, brukar jag säga. Vi pratar om bidrag här inne. Man bidrag använder det här för att använda det för att komma åt fuskarna. Vänta nu, var det du eller? För... Ja, det är vem som helst. Alltså. Har någon av er fuskat med bidrag någon gång? Jag har fuskat med bidrag någon gång. Ja. Jag har fuskat med bidrag någon gång! Ja. Jag vet inte om jag har fuskat med bidrag. Jag har fuskat med bidrag. Vad är det som händer? Någon gång har man fuskat med bidrag. Man har fuskat med bidrag! Ibland fuskar man med bidrag. Vilken otur! Vad håller du på med? Åh nej! Vilken otur jag har! Hjälp, hjälp, hjälp! Min kropp har blivit en fåtölj! Nej! Vilken otur! Vad gör du? Helt fär! Nej! Tack så mycket! Mina damer och herrar, Henrik Dorsin, Per Andersson! Vad är nyckeln till frihet? Abort! En fängelsefilm med Tim Robbins och Morgan Freeman. Fortsätt Johnny Cash text, San Quentin, I hate... I'm reading Grudu. Every inch of you, var ligger Hall? Det ligger strax innanför dörren. Han är ett träsktroll och hon en prinsessa. Vilka talar jag om? Mig och Robert. Ja. Shrek och Fiona. Shrek. Vad kallas denna personer inom samma familj blir tillsammans? Adel. Incest. Okay. Vad kallas en middag dit bara par är inbjudna? En mardröm.